Mexico featuring our drummer Lasse Lundberg. Wipe out. Så vi andra kan fortsätta. Det är jag också. Jag har inte lomhör där. Han kan ju så in i helvete. Ska du ha ner hörlurar? Någonting som aspirerar på alla oss. The Young Ones. Be the young one very long.
every lifetime comes along like this. Också en kärlekslåt. Ja, jag skulle inte hålla det för helt otroligt att många barn har blivit till sin här låten. Team for Young Lovers. Vänta lite, så här, vänta på det här. Thank you.
Ja, det är så. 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 Det är så.